Från förra årets programledare till förra årets eftersnackare, Clara Henry. Hej! Hur är läget? Jag har chai-te och en gammal fes, så ja, läget är bra med mig. En fråga till mig själv. Varför var jag med i eftersnack? För att jag ville. Många av er vill att jag ska prata mer om mens. Och vet ni vad? Jag har precis skrivit en hel bok om... Åh, alltså förlåt att jag avbryter, men detta gör mig bara så jävla irriterad. Det sitter en massa män här och tittar på detta och inte fattar ett skit av vad Clara snackar om. Och det är liksom helt okej då bara för att de är män. Okej, tack Clara och Nor igen.